Ja, men hejsan svejsan på er allihopa. Här har ni mig igen. En härlig onsdag. Sol och fint i Falafel City. Det är väl avsnitt 498 nu tror jag, va? Eh, det var så här att jag hade inte tänkt göra något avsnitt idag- men så råkade jag se att Stefan, Danielinus Linus satt och snackade om det här med personen som jag väljer att säga då, som de inte tycker så mycket om. Därför att jag hade sagt till mig själv, och eh, tänkt eh, long and hard som man säger på att jag vill inte ha med det här att göra. Det är inte min sak, det är inte min grej. Men när jag har hört, eftersom jag ibland följer Stefan och Danny och tycker de gör bra grejer. tycker det var väldigt intressant med Linus. din eh, låten där om foten eller fötterna det var väldigt bra faktiskt. Och när du visade hur man checkar flugsvamp, det var inte det heller. Så att jag har ingenting emot någon av de här tre killarna alls. Så att eh, jag tänkte att jag ska vara neutral som jag har varit hittills. Men jag blev inte insläppt. De vägrade släppa in mig trots att en stor mängd tittare ville släppa in mig i deras live idag. Jag skrev min e-mail tio gånger. Stefan, du hävdade att du inte såg den. I sådana fall är det som Pingisol eller vem det var sa. Att man inte kan inte se någons e-mail där. Men det tycker jag verkar väldigt konstigt. Men sen la du upp min e-mail utan att du kanske tänkte på det. När du gick igenom dem snabbt på slutet. För då valde jag att skriva så här. TV Tim Sweden. Och den har jag till en Gmail. Då vet ju alla att det är at Gmail.com. Men du kanske inte hann med att se den. Men du hade ju till exempel bara kunnat skriva. Här är min, mitt mobilnummer. Smsa din e-mail till mig. Det hade gått att lösa om du ville släppa in mig. Men det var ju klart och tydligt att eh, den var tveksam men var okej okay med att släppa in mig. Linus, du sa både ja och nej till det. Och Stefan, du tyckte inte att det var rimligt. Så det var därför jag skojar lite mer om Att det här verkar ju vara eran diktatur. Varför ska ni få sitta och säga där om och om igen? Saker om mig som dessutom var hur mycket felaktigheter som helst i. Men jag har ingen, inget sätt att försvara mig eller förklara mig mer än att skriva i chatten. När era egna tittare tycker att ni ska släppa in mig så att jag bara kan säga min mening så hade väl det varit det bästa man kan göra i den situationen istället för att vända det mot mig att jag ska bjuda in er till min live. Ja, det kan jag göra någon gång. Men nu var det jag som tog initiativet av alla dem ni har kallat motståndare. Ni har ramlat upp Vidén- ni har ramlat upp Håkan, Öysten- och de andra, Sheriffen och Morgan och allt vad de heter. Jag tog ett initiativ och kontaktade er på liven. Jag tänkte ni kan få ställa frågor till mig. Säga vad ni tycker. Linus, du om vår gamla lilla historik och den är du om 9-11. Jag tänkte bara börja så här. Om ni hade släppt in mig. Tjena grabbar, tack för att jag fick komma in. Hur är läget? Mår ni bra allihopa? Allting okej? Okay. Sen tänkte jag svara på sakfrågan om den här personen. Inte en massa om SD och 9-11 och, och grejer. Jag ber om ursäkt om det blev ett hack här i inspelningen. Men det äh, ringde på Skype samtidigt så blev det blev lite snurrigt här. Så här kör jag en kortis till er grabbar och säger min inställning. Ingenting i min inställning är emot er personligen. Jag hoppas att det går fram nu, för det kommer att gå fram till mina tittare. Jag ligger på 450 till 600 personer på mina lives. Jag har upp mot 3 till 6 000 views, vilket jag tycker är bra i efterhand när man har 3 någonting, 800 prenumeranter. Jag är nöjd med det. Jag gör inte det här för något annat skäl än att jag tycker det är kul. Så jag tänkte jag börjar i rätt ände. Så jag börjar med Linus då. Okej, okay, Linus. Du eh, har mycket rätt i det du sa där på slutet om att jag satt ute vid en hodda och pratade om YouTube-familjen. Men du glömde det viktigaste. Jag sa inte ett negativt ord om någon och jag sa en sak om dig, Linus, och den var positiv. Och så här är det. att eh, Tintin berättar själv för mig sen att det här med droger och alkohol. Jag vet inte vad som är sant av det. Många har skrivit att du har haft problem med alkohol och droger. Jag vet inte om det är sant. Jag anklagar inte dig för det. Jag har inte anklagat dig för det även om du hade de problemen eller har haft de problemen. Det är inte min sak. Men din sak är att du skrev till mig på Skype med Tintin. Han är ganska milda ordalag om att jag var en idiot. Och du skrev fullt med svordomar och elaka ord om mig. och skulle, Jag skulle lägga ner min skitkanal och allt vad det var. Man pratar inte om familjen, man pratar med familjen sa du. Men jag var aldrig med någon familj med dig. För det första. Och hela det här avsnittet, om jag minns rätt, gick ut på att förklara. Jag har aldrig tackat ja till att vara med i någon YouTube-familj. Och jag går härmed ur i sådana fall. Jag sa det i flera avsnitt att jag är mig själv, jag är TV Tim Sweden, jag kan vara med de kanaler ibland som jag gillar att vara med på live eller inspelat. Och då säger jag till dig om det här med ursäkt Linus. Jag pratade om de olika kanalerna, vad jag tyckte om dem och jag dissade ingen men jag sa min mening. Och så sa jag någonting i stil med det här, du kan ju kolla upp det avsnittet om du vill. Men jag har för mig i alla fall och jag står för det att jag sa någonting i stil med att Linus han har inte träffat, han känner jag inte, men han verkar vara en bra eller en rek och kille. Det var allt jag sa om dig. Tintin tror jag, om jag minns rätt, att jag sa någonting i stil om att han hade missuppfattat mig, varför han inte fick vara med på mina lives. Det handlar inte om det. Jag tog ett tidigt beslut att bara ha med tre, så vi är max fyra i mina lives. Någon gång har det varit fler, men jag tycker det är rörigt, ärligt talat. Så att, det var bara det jag menar med ursäkt. Det är ingenting jag går och drömmer om eller hoppas på, Linus. Men du började med att kalla mig en massa skit för att jag hade sagt att du är en och kille. Hur går det ihop för dig? För att jag sa ingenting negativt om din personlighet eller om din kanal eller någonting. Då tog jag ett beslut att jag inte ville vara med dig längre på tuben och därför har jag inte tackat ja till eventuella inbjudningar från dig som du säger att jag har skickat. Jag har faktiskt inte sett dem. Men har du gjort det, jag ber om ursäkt att jag inte skrev nej tack då. Men då vet du det nu. Att skälet till att jag inte ville vara med på din kanal, det är för att du kanske inte kommer ihåg vilka okvädningsord och svordomar du skrev till mig på Skype. där. Du kanske kan skriva tillbaks de meddelandena och kolla. Det är i alla fall eh, det skälet, så du vet du det. Men det kan vi stryka ett sträck över om du vill. Jag har inga problem med det, Jag, har aldrig, jag, jag känner inte det. Jag vet ingenting om dig. Jag har aldrig sagt att någon är knäpp i huvudet eller liknande för att man inte röstar på SD. Vart får du det ifrån? Jag har sagt min åsikt om SD och den står än idag att jag tycker att hittills är det bättre med en högerregering än med sossarna och Miljöpartiet. Och jag tror och hoppas att den pushen SD kan ge ML och SD är bättre än att inte ett så kallat högerparti är där och trycker på regeringen så att säga. Va? Det är bara min inställning. Jag har aldrig sagt att jag har rätt någon annan fel. Så varför överhuvudtaget gnälla på mig om, om det här med SD? Så att Linus, det här hade vi kunnat reda ut på fem minuter. Och jag har sagt hela tiden till mig själv när jag har sett den någonstans. Undrar varför han inte bara kunde messa eller ringa upp mig på Skype och säga. Förlåt Tim, det var dumt att jag skrev till dig att du var det och det och det och dum i huvudet och en idiot och lägg ner den skitkanal. För att jag sa bara en sak om dig Linus. Att du verkar vara en schysst och reko kille. Inget annat sa jag om dig när jag pratade om familjen. Och vet du vad? Jag får prata om familjen när jag vill. Det finns ingen lag eller regel om att jag inte får lov att göra det. Och titta då vem som är kvar. Vilka som står på kö, vilka som vill vara med i min live. Ja, det är till och med SVT som jag bjudit in mig igen. Så att någonting gör jag rätt i alla fall. Jag menar absolut inget illa om dig som person. Jag har sagt det tre, fyra, fem gånger och så stoppar jag med dig Linus här nu. Så vet du det från mig. Så sitta inte och prata om mig till andra när du inte vill släppa in mig och vi kan sitta och debattera. Det ligger inte på mig att bjuda in dig till någon live. Det ligger till er som pratar så kallat strunt om dem ni kallar den andra sidan. Att när någon då som jag idag tar ett initiativ och visar att jag är, jag är här, jag är öppen, släpp in mig, ska vi snacka. Ni vågar eller vill inte det. Och Stefan, då går vi till dig och min e-mail. Som sagt, då har du hade kunnat skicka en sms. Jag ser inte din mail om du lägger upp den. Skicka en sms så jag har din e-mail. Den är tv Danny, Linus, ni vet att det var att jag klicka på min kanal. Vilket avsnitt som helst kunde ni gjort. Stefan, vi har hans e-mail. Det är bara att klicka på hans kanal, vilket avsnitt som helst, så ligger min mail där. Så det var inte det som var skälet. Ni ville inte ha in mig, trots att en mängd tittare ville ha in mig. Det är lite dåligt, var det inte det? Jag tycker det i alla fall. Men okej, okay. det är inga anklagelser tillbaka här, utan jag kör svar på tal helt enkelt. För jag fick inte lov att säga de här orden som jag säger nu. Jag hade sagt exakt samma om jag fick vara med. Ni verkar vara schyssta grabbar. Jag har inget otalt med er personligen, men jag tycker att ni överdriver er hets och när ni skriker. Ja, du då Stefan, du blir väldigt arg länge och gör långa avsnitt i aggression. Man ser ju till och med tittare som liksom säger till dig, snälla lugna ner dig, det är inte bra för hälsan och det är det faktiskt inte. Så det kan jag säga omtanke om dig. Jag vet inte vem du är Stefan, jag har aldrig snackat med dig, jag känner inte dig, men jag tittar på din kanal ibland och jag tackar för att du berömde saker på min kanal. Men det du inte berömde tycker jag att du har direkt fel i. För att jag har aldrig sagt att jag har rätt om någonting. Jag har sagt att det är min inställning och det hoppas jag att ni fortfarande, Linus och Danny och Stefan, att det inte liksom har försvunnit någon regel här från era kanaler. Att jag inte får lov att ha min egen inställning. Eller att andra kanaler inte får lov att ha sin egen inställning. Och vara med på vilken live man vill oavsett vad ni tycker. För det finns det ingen regel om och ingen lag heller. Okej, okay, då går jag vidare till dig Danny. Är du uppskattat om du såg vad jag skrev där i chatten. Jag vet inte om du gjorde det eller struntade i det eller ignorerade det. Jag har berömt dig och i min kritik om 9-11 när det gäller dig så har jag alltid sagt att alla får lov att ha sin egen inställning. Men jag säger basta, basta, kom inte till mig och säg att de här två planen inte har flygit in i, i tornen. För det vet jag Danny, att de gjorde. Till hundratusen miljoner procent. Inte tror, inte spekulera. Jag vet att de flög in i tornen. Oavsett vad planen är byggd av för material, oavsett vad tornen är byggd av för material, så flög de här två planen in i tornen. Vet du varför jag vet det och inte tror det? Den här filmen du visar idag till exempel. Den kan ju vara fejkad som du säger. För att någon vill visa att det ska vara fejkat. Så att folk tror att det inte har hänt. Har du tänkt på den? Reverse psychology någon gång? Det vet jag inte om den är. Men jag vet till exempel. Att en kvinna. Som arbetar. Med en av mina kollegor i USA. De jobbar på samma kontor. Än idag som var med på Tucker Carlsson för ett par veckor sedan, och hon förklarar hur hon står i telefon och har fått reda på att plan 1 flög in. Och hon står och tittar rakt in och ser andra planet komma och flög rakt in. Och hon kände folk som dog, hon samarbetade med folk som var i det tornet när det rasade. Hon är en som jag litar på, men det är ingen person jag känner. Men hör och häpna, ni som inte tror att planen flög in. Och ni tror inte på det här heller, för ni tror bara på de teorier ni själv spekulerar om och lägger fram, för ni har inget bevis på antingen det ena hållet eller det andra, utan ni väljer att tro på det, det ni har bestämt er för att tro. En av mina vänner, av fyra stycken, som stod på marken och såg plan 1 flyga in, kallar på två personer som är inne på en, ett kontor och de går ut och de står och tittar upp och de funderar på att ringa polisen, men det var ju igång redan allting. Vad var det, en kvart eller någonting till nästa plan. De såg det planet flyga in. Och... Den ena killen som jag har känt i 15 år, alltså innan det här hände. Hans mamma dog i det planet i Södra tornet, andra planet. Han visste inte det för han trodde inte att hon skulle flyga dit. Han trodde att hon skulle flyga, jag tror det var från Boston då till Los Angeles. Eller vad det var för sträcka. Men i alla fall. Långt senare, jag kom dit tre dagar efter själv. Jag gick omkring i rasmassorna medan polisen byggde upp de här blåa staketen. Det rök fortfarande, det gjorde det en och en halv månad efter. Jag var inne på pubbar och barer och restauranger, pratade med massor av bartenders. De hade sprungit ut efter förra, första planet och de står och tittar på det, eh, det andra planet. Och på den tiden ska vi helt ärligt säga att det var ingen som brydde sig och frågade så här, filmar ni det? För jag har ingen mobil med kamera. Ingen jag kände hade en mobil med kamera. Och jag är ingen japansk turist som springer omkring med en Kodak runt halsen eller tänker så här, jag tar taxi till hotellet en halvtimme och åker tillbaka, fall i fall det kommer ett plan till. Nej, för att allt man trodde efter första planet var att det var en olycksändelse. Ingen tänkte på att det var en terroristattack eller att det kunde vara någon sorts terroristattack. Ingen tänkte på det överhuvudtaget. Eh, jag vet inte exakt hur många videos det finns, men det finns fler än de här som ligger på Youtube. De har visats på Hanity och Tucker Carlsson och en mängd andra kanaler. Men det är irrelevant här. En månad eller två månader senare när vi var hemma hos min kompis då, Kevin så visar han passagerarlisterna, manifesten. Han har fått ut radar från flygbolaget. Han visar passagerarlister och förklarar att hans mamma var där. De hade haft en så kallad begravning och så vidare. och Så vidare. Så ni förstår, för mig är det betydelselöst exakt vilket material planen har bränslet och tonen. För jag vet att planen flög in eftersom mina nära vänner och kollegor stod på marken och såg det och har berättat vad de såg och det stämmer med alla andra stories från medarbetare i andra torn och så vidare. Sen har jag förklarat en annan sak flera gånger. När man pratar med polis och Rudy Giuliani och andra så kan ni få höra att under World Trade Center, alltså under tonen så gick det ju tunnelbanor, det var rullband, det var rulltrappor, det var gångar till kontor. Jag har gått där massor med gånger. Jag har varit uppe i år Trade tre gånger, druckit gin och tonic på 110 våningen. Jag har stått där ner och kramat tornen och tagit foton upp av för att jag tyckte det var häftigt. 87, 88 tror jag det var. Så att, oavsett material och oavsett, så har jag också sett en dokumentär av arkitekterna bakom 9-11. Och de förklarar varför ett plan i den hastigheten och med det här bränslet och att det var på ett sätt felbyggt vid hisstrummarna som gjorde att de här plattorna klick, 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 klick neråt efter ett visst tryck. Varför det blev så och att man hade eventuellt kunnat bygga det annorlunda men ingen tänkte på att två stora jets ens skulle kunna flyga in i de där tornen. Det var inte baserat på det. 1993 flög in ett plan, då var jag också i New York. Tionde våningen tror jag, men det var ett sånt litet plan så det blev bara ett hål i väggen. Och, eh, vad heter det? Lite eld och rök. Och då kan jag fråga dig, Danny. Kommer du ihåg det planet 1993? Då ska du googla upp det. För mitt minne säger mig att det planet flög in och kom igenom halvvägs. Säg att det var en Cessna eller lite större. det sitter fast halvvägs. Så halva planet är inne och halva planet är ute. Vad tror du då en 777 eller en 737 Boeing kan göra? alltså det handlar inte om att jag, jag tror att den flög igenom, men det raserades, det brann upp, det bara till och det flög grejer överallt. Och dessutom, jag tror att det var månader senare, så låg det en, eller stor kan man väl säga nästan, som ett altare, jag vet inte om jag ska förklara det riktigt, men det var en bänk och de hade satt upp foton på alla som dog i planen och i tornen, och man kunde gå och se alla namnen och allting. De la blommor och allting och där låg det, vad vi kan säga som en öppen container med mängder med flygplansdelar som jag har sett själv. Hade jag vetat 2000 nätter att jag skulle sitta och prata med er 2023, då hade jag åkt och köpt en kamera i närmsta kamerabutik. Men det har synts i dokumentärer. De har visat alla flygplansdelar i dokumentärer. Nu har inte jag följt där och, och, och så vidare på på jättemånga år, sedan många då, bland annat du, den har tagit upp det här då. Men jag är inte intresserad av att försöka få dig att tro på vad jag tycker. Jag vet redan att planen flög in. Jag vet också vilka personer som dog i Pentagonplanet och vilka som dog i det planet som de här så kallade hjältarna lyckades sig med grabbarna och fick det planet att störta istället för att flyga in i Vita huset eller Kapitolium som de säger att det var avsatt till. Så alla radar från flygplatserna, tornen, Manifest, passagerarlistor och alltihopa. Sen har du AT&T, Bell Company, Ring My Bell. Det var flera stycken som använde de här telefonerna i ryggarna på stolsättet framför sig. Jag har ringt massor med gånger. Har ni gjort det på 70 80-talet? Man drar ut, eller 80 90-talet förlåt ska jag säga, man tar ut en lur, på ett kreditkort och ringer. Det var flera stycken som gjorde det. och vi sitter i det här planet och de har kapat och det kommer hända det. Åh, oh, nej, kolla, det ser ut som vi flyger mot tornen. Åh, oh, nej, fan, oh I love you, I love you, daddy, oh, I love you, my husband och bla, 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 va? De samtalen är inspelade, vi har ju hört alla de samtalen. Så vem har hittat på de samtalen då? Alltså, återigen. Denny, du får tro på vad du vill, men då ska väl jag också få tro på vad jag vill. Och jag tror på vad jag vill och du tror på vad du vill. Senast förra veckan så satt jag med en pilot här i Malmö. Han har flygit SAS, de stora, A380 och de andra. Los Angeles, Peking, överallt. Fick kicken då när pandemin kom, de som fick kicken mitt i pandemin. Han visade mig en video i sin mobil. Jag ska se om jag kan få honom att skicka den till mig. Ska jag lägga ut den på min kanal. Där han i simulator flyger en 777, jag tror jag det är, en 707. Under bron här, Malmö-Köpenhamn. Det är 60 meter. Och spannet från marken upp till eh, tälen där bak är 30 meter. Han lyckades med det. Han flög i 400 knots, 700 kilometer, under bron. Med bara vatten och bron där. Och klarade det. Tre gånger. Så att han sa till mig, det är inget konstigt att flyga ett plan snabbt neråt. Och i de senaste dokumentärerna om det här så ser man ju att alla de här modellerna av moderna plan från kanske ja, tidigt 80-tal till och med och det här var ju 2001. De var inställda på att man skulle fly kunna flyga lågt i hög hastighet ända ner till 20, 30, 40 meter. Så den teorin är ju helt fel av vad jag har fått höra från flera piloter. En annan pilot som följer med här som heter Micke. Han bor i South Carolina eller North Carolina. Han flyger för Southwest Airlines. Han har bekräftat samma sak för mig och flera andra piloter som jag känner. Så att då säger vi bara så här helt enkelt. Jag tror på vad jag tror och när jag säger att jag vet att planen flyger in i tornen så får det stå för mig. Och ni tror något annat. Behöver vi bråka mer om det sen? Är det någonting vi ska tjafsa om tycker ni? Nej. Jag har inte sagt ett ont ord om dig Danny. Tvärtom jag har jag försvarat dig flera gånger men då har vi inte bemödat det. med att läsa de mejl jag skickat till dig. Eller så är det så att du inte har kvar den ena mailen och bara har någon annan. Du har ju bytt både kanaler och mejl flera gånger vad jag förstår. Jag har också sagt på min kanal när det gäller den, jag har inget ont mot honom för att han tycker annorlunda om 9-11. Men kommentera eh, och säg till mig att planen inte flög in i tornet, det är ett statement från mig. Om de missuppfattat det så kan jag till och med lägga till en ursäkt. Men det är inte så jag har menat. Då har du faktiskt missförstått mitt menande. För jag vet själv vad jag menar. Så att, eh, ta det med en klackspark. Du får tycka precis vad du vill. Jag bryr mig inte om vad du säljer för någonting. Eh, jag var till och med på väg att beställa av det en gång. Men jag kände att efter att min läkare sa till mig att jag inte behövde det. Jag hade covid när det kom. Jag hade alfan innan, innan spolaväskan kom. Sen hade jag omikron 2 som en lätt förkylning i december 2021. Va? Blir det? Och sen har jag tagit haft någonting sen dess och litar på mina egna antikroppar. Men jag sitter inte och anklagar någon för vad folk säljer, vad de bor och, och, och vad de gör. Okej, okay. för att det inte ska bli för långt som jag sa till mig själv ska jag bara avsluta med det här med lördagspanelen. Nummer ett, ni har väl inte med att göra i vilken panel jag sitter oavsett vem som driver panelen eller programmet eller liven eller vem som är gäster där. Det har väl inte ni med att göra. Jag eller någon annan har väl inget ansvar att tycka som ni om någon person. Vi har väl inget skäl att gå in och tänka så här, undra om det vi hör och ser och vissa kollar inte ens på er. Jag har inte gjort det förrän nu på slutet, så jag har inte ens hängt med. Men oavsett hur mycket eller lite man har hängt med i ert bråk så kallat, jag har väl inget skäl att som en neutral person lägga mig i. Jag är lika neutral som det var tänkt att Sverige skulle vara från början. Jag väljer inte att tycka något om någon förrän någon i sådana fall lägger fram hundraprocentiga bevis ju säga, “Tim, vill du fortfarande vara med i en live där en person som är 100% är skyldig till det här?” Men Stefan, du säger ju själv så här. Om det visar sig att jag har fel i mina anklagelser mot personen så ska jag göra ett helt program och bara be om ursäkt hundra gånger eller vad du sa. Då skulle be om ursäkt i program, eller hur? Alltså vet du inte om det du anklagar personen för är sant. Du spekulerar, du hittar på nätet, du tycker att personen är oman, du säger att den ljuger hela tiden, att den inte har någon välgörenhet. Men kolla här, jag skiter i hans välgörenhet. Jag hjälper ingen jävla välgörenhet. Jag skiter i vart han bor i vilket land. Jag bryr mig inte om vart någon bor i vilket land. Jag bryr mig inte om vad du har för inkomst, Danny. Om du klarar dig på din pension eller att du säljer sådana här grejer. Eller om du vinner på lotto. fan har jag med det jag gör. Alltså inte ni må göra vilken panel jag sitter i. Eller som ni säger, Vidén. Vidén är väl aldrig med på lördagsliven. Och sen när det eller Håkan och Öysten. Och, och Morgan och Stefan. Jag känner inte dem. Jag känner inte Stefan. Jag känner inte Morgan. Jag känner inte sheriffen. Jag har gjort program med dem. Sheriffen har varit med min live. Jag gillar han som en eh, kul gubbe, som en rolig person. Ibland har han vettiga åsikter, ibland svär han för mycket. Det är ingenting jag behöver bry mig om. Det har inte med honom att göra. Jag, de enda jag känner, om jag ska säga lite, det är Öystein, och Vidén. Men jag har aldrig träffat dem. Det är inga djupa vänner till mig. Jag känner inte dem. De känner inte mig. Vi har fått ett förtroende för varandra att göra lives. Och om någon skickar en länk till mig vill du vara med på lördagsliven? Jag tackar nästan alltid nej. Inte för att någon drev den eller för att någon var anklagad för något. Nej, för att det var för tidigt för mig med 8.00 för jag är uppe sent på kvällen. Till och med 9.00 på lördag är det för sent för mig. Eller för tidigt, förlåt. Jag är för uppe sent. Men, men ibland tycker jag liksom att ah, nu ska de prata om det och det och det. Och då står jag för mina saker. Jag vill rätt att stå för SD precis som ni står för något annat. Jag har inte sagt att ni, vad du, vad du sa Linus, korkar i huvudet eller något annat. Jag har aldrig sagt det. Har ni uppfattat det som det, så igen kan jag säga, ber om ursäkt om ni har uppfattat det fel, men så har inte jag menade. det. Alla ska rösta på det de vill, ni har jag sagt. Jag var med på valvaker som SA70 fixade, etc, etc, etc. Och sa att alla får alltid rösta och stå på vad de vill. Och när det kommer till SA70 kan jag säga så här, han är inte en av mina favoriter längre. Vet ni varför? Nej, för att han har satt mig i sitt frysskåp. Jag får inte vara med längre. Vet ni varför jag inte får vara med längre? Nej, det kan jag säga som kritik till SA70 om man ser det här. För han badmouthade en av mina vänner, Ronny Berggren, i kommentatorsfältet på min kanal och tyckte att han var både det ena och det andra. Och då ifrågasätter jag så 70 på en mail. Att eh, borde du inte be honom om ursäkt, eller i alla fall mig, mig, SA70? Kalle, du har ju sagt till mig att man ska vara ärlig och öppen, man ska, det ska vara demokrati, man ska få tycka vad man vill. Varför smutskastar du min vän då, som har skrivit boken eh, Donald Trump, en synnerligen amerikansk president? Ni vet, jag har läst upp hela den, den ligger som spellista på min kanal. Om ni vill lyssna på den boken. Reklam, beep, beep, beep. Så, jag har alltså blivit satt i, i polisens frysbox för att han har snackat skit om min vän och för att jag tyckte han skulle be om ursäkt. Du Linus, vill inte be om ursäkt för att du har kallat mig idiot, dumhuvud, lägg ner din skitkanal, etc, etc För att jag sa, jag känner inte Linus, men han verkar vara en reko eller bra kille. Hur får du ihop det då, tycker du? Så ni ser, jag är ganska logisk va? Jag säger en idag, Stefan, du verkar ha en trevlig kanal. Jag tycker att den hade blivit bättre om du inte är svor och vara förbannad hela tiden. Prata om dina sakfrågor, det är mitt tips. Jag gör också fel på min kanal massor med gånger. Jag får redigera och göra om och det blir fel och man kanske inte ens säger rätt alltid. Jag tycker dina naturprogram med Linus är hur bra som helst. Din musik är okej, okay. fan du kan ju till och med lira gitarr. Inga problem med det. Denny, du sitter där och läser upp samlet och annat, det ja, gör du är väl bra? Jag har berömt det massor med gånger, har du missat det? Jag har till och med skrivit i kommentatorsfälten. Fan, du gör det här bra, Denny. Håll dig till det och skit i bråk, har jag skrivit flera gånger. Men du kanske inte läser alla kommentarer, det gör inte jag heller. Och jag är mitt emellan er där när det gäller att låta vissa människor vara kvar på kanalen eller att blockera. Jag blockerar inte alla som beter sig illa som du gör, Stefan. Det är ditt val. Och jag låter inte alla bara vara kvar som vissa andra, som du verkar säga, Denny. Jag tar bort dem som vid upprepade tillfällen skriver askorkade dumma saker när jag ser att mina egna tittare inte vill ha dem där. Först då tar jag bort dem, efter typ 3-4-5 varningar. Och vem är jag att varna någon, kanske ni säger? Jag menar att jag varnar dem för något annat än min kanal. Jag väljer att klicka på blockera och ta bort om jag inte vill ha personer på min kanal. Och då ska det ha gått ganska så långt innan jag gör det. Jag har bara gjort det med fyra eller fem personer sedan jag startade min kanal för tio år sedan. Men jag har bara kört TV Tim Sweden i, vad kan det vara nu, ett och ett halvt då va? Mm. Spelar ingen roll, jag är snart uppe i 500 avsnitt, jag tycker det är kul. Eh, ibland om politik, ibland om sport och musik. Jag vet inte vad det var för kritik du hade det där, Stefan och Malmö och SD och rena med det andra. Men jag pratar utifrån mitt perspektiv. Och om jag har sagt så att någon missuppfattar att jag säger att så här är det, då är det i mina ögon det är så här. Ni behöver inte ha de ögonen. Ni behöver absolut inte tycka som jag, ni behöver absolut inte rösta som jag, det har jag aldrig sagt. Men kom ihåg en sak, ni ska inte tala om för mig vilken panel jag ska sitta i eller att jag ska ta någon ställning. För jag vet inte vad jag ska ta ställning till. Jag har inte sett några bevis för att någon person som jag är med i någon live med har gjort något kriminellt eller något brottsligt. Det enda jag ser är att det tjafsas med den personen och det går fram och tillbaka. Och det har jag undvikit. Vet ni hur mycket jag undvikit det? Jag undviker det så mycket så jag inte vet någonting nästan. Jag har ingen aning om vem som bor var, vem som flyger i vilket flygbolag och om man kan fälla sätena eller inte fälla sätena, för jag flyger inte finner. Ändå sitter det folk och klagar på personen för att han säger som det är, vad han tycker på planen. Jag kan inte tänka mig att det finns ett skäl för honom att säga att det inte går att fälla sätena om det går att fälla sätena. Och jag kan inte tänka mig heller att han kan sätta sig på ett säte där champagnen är upphälld när flygvärdinnan går förbi och att han skulle ha fejkat det och sen behöva smitta ut eller smitta bak och sätta sig i coach. Jag blir uppdaterad själv nästan varje gång så att jag vet att det stämmer. Det handlar om hur många miles man har på sina kort till exempel. Eller hur bra man känner personalen vid boarding och check-in. Inget konstigt med det. Och då säger kanske någon, du försvarar personen? Nej, jag försvarar inte personen. Jag säger hur det är. Vad jag vet om flygning. Men tycker ni inte själva att det är dags, som många tittare säger, att bara lägga ner det här? Är det inte bättre att du, Linus och Daniel och Stefan, ni kör era kanaler separat tillsammans, bjuder in dem på live som ni vill, om du har bjudit in och så ska du veta att har jag sett det någon gång, kanske inte riktigt inte brytt mig om att titta så noga, men har jag sett det så har jag nog ignorerat det för att jag tycker att du ska först be om ursäkt kan jag tycka för att du kallar mig en massa okvädningsord. Fast att jag bara sa, hur var det nu igen? Att du är en reko eller verkar vara en reko, en trevlig person. Jag sa inget negativt om dig. Så so what's det problem med mig som du har då? Okej, okay. jag kör min kanal. Alla andra kör sin kanal. Det är fritt valt arbete. Alla ni och jag och Håkan och er, alla bjuder in dem som de vill bjuda in till avsnitt och live, okej? Okay? Ni gör detsamma, men jag ber er från mitt hjärta till er egen hälsa. Det är bättre, och då menar jag psykisk hälsa och mående, inget annat, okej? Okay? Jag tror att det är bättre för er alla att släppa de här anklagelserna, även försvaret, låtsas som att ni inte finns, bry er inte om varandra, kör er grej. Precis som att vi sitter och bråkar så här med, med Henrik Jönsson varje lördag och Bert Karlsson varje onsdag. Låt alla köra sin egen grej. Och så tänker ni till er själva och säger till er själva och till varandra och som jag gör till er nu. Peace, love and understanding.